دست رژیم از تعرض به جان زندانیان سیاسی نیروی به مراتب عظیمتر و حرکتی به مراتب گسترده‌تر ضروری است. شما با هم در کنار اعتراض بین المللی 29 ژوئن و در مخالفت زندانیان سیاسی خدمتون demonstrationen den 7. Juni global Aktionstag in Stöd für politische Aktion der Iran. Kampagnen für Friedrich aus politischer Aktion der Iran kümmert an der Demonstrationen in Spätschede über ihre Wagen in Stöd und alle politische Aktion der ständig ökert. Der Tag har varit der allmänt rådande läget i Iran under mehr än 30 år. Nu riskerar hundratals politiska fångar att bli avrättade. Kampanjen för frigivning av politiska fångar i Iran vädjar om ert stöd för de män och kvinnor, pojkar och flickor, studenter och intellektuella som just nu hålls i isoleringsceller där de väntar på sin dagliga dos av tortyr och även på att deras dödsdömar blir verkställda. Pardon, je vais vous parler de la prochaine séquence. Je vais vous parler de la prochaine séquence.